Hej allihopa! Idag har jag tänkt göra en collective back to school haul och det är allt ifrån school supplies till kläder till smink och till skönhet. Så jag tycker vi sätter igång! Det första jag tänkte visa är då blyertspennor som är alltid behövs köpas nya när skolan börjar. Och först så har jag ett 8-pack med så här helt vanliga blyertspennor. Jag tänkte ifall någon behöver låna pennor eller så. Och sen så har jag också köpt ett paket av mina favoritblyertspennor. Och de här är så här extra hållbara, de går inte sönder lika lätt. Och det här är typ de bästa blyertspennorna tycker jag. Så jag köper nästan de här varje år, tycker de är grymma. Sen så har jag också köpt en elevkalender för att jag behöver alltid en kalender. Jag skriver alltid upp typ prov och läxor och även när jag ska spela in videos och sånt här i min kalender. Och den här köpte jag på Åhléns för 119 kronor tror jag. Sen går vi vidare till lite kläder och då har jag först köpt ett par tights ifrån H&M. Och de här är så snygga, jag vill ha dem superlänge. De ser ut så här. Och de här kostade 129 kronor. Jag tycker att de är så himla himla snygga och de är också väldigt väldigt sköna. Det är 95% bomull och det känns som jag kommer leva i de här i höst. Sen på H&M också så har jag köpt två stycken linne. Och de här kostade 30 kronor styck, vilket är jättebra pris. De ser ut så här och som ni ser så har de typ världens största så här hål där man stoppar i armarna. Så att den hänger liksom ner här kan man säga. Så jag tänkte att man kan ha typ en färgglad bandå där någonting skulle vara jättesnyggt. Så jag köpte en mörkgrå och sen så köpte jag också en rosa. Och jag tänkte också att man kunde ha de här typ kanske till gympan om man vill det. Eftersom då kan man ha sport-BH:n under. Sen har jag också köpt en bandå ifrån Gina Tricot och jag vet inte riktigt om färgen syns, men den är så här neon-orange, typ persikofärgad. Och jag tyckte att den var super super fin. Jag har haft en bandå innan ifrån Gina Tricot fast den är för liten nu. Och den här kostade bara 19 kronor på rean. Så det var superbra. Sen så gjorde jag typ världens kap när jag var i stan idag och det är en topp ifrån Gina Tricot som ser ut så här. Lite svårt att visa, men jag kommer ha närmare bilder på min blogg. Så om ni vill kolla in dem så är det bara att gå in på mirandasbeauty.blogg.se. Den ser ut så här. Det är en peplumtopp. Och den här har från början kostat 149 kronor. Och jag fick den för 29 kronor. Det är helt sjukt. Jag vet inte varför de sålde ut den bara. Men för typ rean är ju slut överallt annars. Men de sålde ut den i alla fall. Och jag tyckte den var super, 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 super fin. Sen har jag också köpt ett halsband från H&M och detta kostade 30 kronor. Och det är V-format och är i en guldkedja. Tyckte att den var superfin och väldigt simpel och snygg att ha till typ allt. Sen så har jag köpt en duschkräm och den här är från Bourjois. Jag hade ingen aning om att Bourjois gjorde så här hudvårdsprodukter. Men jag tyckte förpackningen var väldigt, väldigt fin och jag är inte riktigt säker på vad den här kostar faktiskt. Jag tror att den kostar typ runt kanske 20 kronor, 15 eller någonting. Och den heter Beautify Me och den ska lukta Lily Flower. Det fanns tre olika men det här var den som jag tyckte luktade godast. Sen så har jag köpt ett nagellack och det här är från China Glaze och det är neongult. Det är i nummer 875 Yellow Polka Dot Bikini och den här färgen är så himla snygg. Jag har den på naglarna just nu. Och jag har velat ha den här nagellacket så grymt länge och de säljer China Glaze inne på H&M eller i alla fall den H&M som jag handlar på. Och där kostar de 69 kronor. Men nästan varje gång som jag har gått in där så har den varit slut. Och nu när jag kom dit för några veckor sedan så fanns det en kvar. Så jag gick in där och bara tog tag i den och så gick jag iväg och kollade runt i butiken med den här i handen. För jag ville inte att någon skulle ta den. Sen ett till nagellack som jag har köpt är från OPI. Och det ser ut så här. Det är nog inte så lätt att visa på kameran men det är typ lite lilaaktigt med guldskimmer i. Och den här heter Diva of Geneva. Och den här köpte jag inne på Rösta och OPI-nagellack kostar typ 150 kronor annars. Det här kostade 49 kronor så jag var bara tvungen att köpa det. De hade typ ett grått och så hade de ett lite så här mintgrönaktigt. Sen hade de det här och jag tyckte att detta var så snyggt så jag köpte det. Sen så har jag också köpt en gel eyeliner från L'Oreal och den här köpte jag också på Rösta och den här kostade 50 kronor också. Och den här är i nummer 3 Violet Black, så det är en svart eyeliner men så har den typ lite lila skimmer i sig eller någonting. Och man får även med en liten borste så här.
Så ser den ut. Och själva eyelinern är en liten gullig burk så här med guldlock. Och jag ska se om ni kan se färgen. Nej, det var typ omöjligt. Det är lite lila glitter där i om ni kan se. Tyckte att den var supersnygg i alla fall. Och den kostade som sagt då 50 kronor. Det sista jag köpt är en mascara. Och den här är från Max Factor och heter Clump Defy. Och för er som inte visste det så är Max Factor och CoverGirl, de kommer från samma företag. Så Max Factor är typ Sveriges CoverGirl kan man säga. Så detta är exakt samma mascara som CoverGirls Clump Crusher fast i en annan förpackning. Och jag har velat ha den superlänge och nu så var den på rea för halva priset så den kostar 87,50. Så jag var typ tvungen att köpa den. Och borsten har ni säkert redan sett då eftersom ni har säkert sett Clump Crusher, men den är lite böjd och väldigt, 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 väldigt bra. Jag har på mig den just nu. Det var allting som jag hade för min Collective Back to School haul. Jag hoppas ni tyckte om den. I samma kanske ni kan ge en tummen upp. Och glöm inte att kommentera nedanför lite Back to School-videos som ni skulle vilja se. Jag ska spela in en What's in my school bag sen när det börjar närma sig lite mera. När jag börjar skolan, jag börjar på tisdag. Det är väl den 18 eller 19 någonstans där. Så jag tänkte att jag skulle göra en What's in my school bag då och sen får ni gärna komma med förslag. Och glöm inte att kolla in mina föregående back to school videos, de kommer finnas nere i beskrivningen. Så glöm inte att prenumerera om ni vill se fler av mina videos och så ses vi nästa. Hejdå!